Hej och hjärtligt välkomna till alla er som följer det här webbinariet. Ni har kommit till Teknikföretagen och jag heter Per Braconier och är kommunikationsstrateg på Teknikföretagen. Sen coronakrisen blev allmänt känd och dess effekter började slå till ordentligt här i Sverige i mars, så har 93 000 personer varslats om uppsägning. Arbetslösheten har redan gått över 9%. Nästa år väntas det nå 11%. Efter årsskiftet har vi alltså 230 000 nya arbetslösa på grund av coronakrisen. Det är lika många av de som bor i Malmö stad som går till ett jobb under ett år. Det är ganska lätt att inse att alla initiativ som handlar om att skapa nya och varaktiga jobb är väldigt, väldigt viktiga. Vi presenterar ett sådant förslag här idag. Vi lägger fram en rapport som visar att en sänkning av marginalskatterna kommer att ge tusentals nya jobb i industrin. Rapporten som heter ungefär så, alltså tusentals nya jobb i industrin med sänkta marginalskatter. Den finns i ett sammandrag på Dagens Nyhets debattsida som publicerades idag. Vi kommer lägga ut rapporten och allt bildmaterial och även en inspelning av det här webbinariet på våran webb efter webbinariet. Ni som följer webbinariet kan lätt komma in med era frågor när som helst under tiden vi pratar här. Ni ser i era skärmar, ni går in på menti.com och så ser ni en kod som är, så dubbelkollar jag det så att det blir rätt, 48276. Och den slår ni in på Menti och då kommer frågorna till mig här i min dator. Och så kommer jag ställa så många av de frågorna som jag hinner under webbinariets gång. Med mig här på scen så har jag tre av de fyra rapportförfattarna. Det är Mats Kinnvall som, och Lena Hagman på Teknikföretagen och Johan Lidefelt på Svenskt Näringsliv. Och jag tänker att du börjar, Johan. Varsågod. Tack så mycket, Per. Jag tänkte börja med att prata om den här mekanismen då, bakom de nya jobben. Hur funkar det här? I ett första steg så ser vi framför oss att marginalskatten sänks. Det som händer efter det är att människor som betalar marginalskatt, alltså statlig inkomstskatt, börjar jobba lite mer och lite hårdare eftersom det lönar sig lite bättre. Produktionen i de företagen där de här människorna jobbar ökar då. Och de som jobbar med produktutveckling intensifierar sitt arbete, vilket leder till att produktutvecklingen intensifieras. Det här gör också att behovet av att köpa in tjänster och varor från företagens underleverantörer ökar. Vilket gör att underleverantörernas produktion i sin tur också behöver öka. Och de behöver anställa nya människor. När produktutvecklingen lite senare leder fram till bättre och nyare produkter och varor och tjänster, så kommer det leda till en ökad efterfrågan som ytterligare skapar nya jobb. Det här var väldigt översiktligt då, den mekanismen som ligger bakom det vi ska prata om idag. Jag är ju skatteekonom och nationalekonom och jobbar med skatter. Och då är det lätt att tro att skatter är allt, men så är det ju inte. Men det spelar faktiskt roll hur mycket människor får kvar i plånboken. Det spelar roll för hur mycket vi arbetar, det spelar roll för hur hårt vi arbetar, det spelar roll för vilka utbildningsval människor gör och huruvida man vill starta och driva företag. Idag ska vi prata om de två första punkterna, alltså hur mycket människor arbetar och hur hårt människor arbetar och hur det påverkas av marginalskatter. Bara lite grundläggande så att fakta först då. Marginalskatt är så den skatt som försvinner på den sista intjänade hundralappen. Så om jag tjänar, jobbar en timme extra och tjänar 100 kronor till, så är då skatten på den hundralappen den så kallade marginalskatten. I Sverige har vi 55% marginalskatt. Det är nästan högst inom OECD. Inte allra högst, men nästan. Nationalekonomer och forskare har beräknat hur mycket människor påverkas av marginalskatter. Och det kallas för elasticitet, alltså om du tänker ett strumpan som man drar. En stor elasticitet ger en stor reaktion och påverkan på människors arbete. Elasticiteten visar då ett samband mellan skattebasen i det här fallet och marginalskattens storlek.
Så det vi pratar om här idag är ju alltså människor som redan har ett jobb i stor utsträckning, men som kommer att, och som betalar statlig inkomstskatt och kommer att jobba lite mer. Hur sker då det när människor redan jobbar, tänker man kanske? Ja, det kan ske genom fler övertidstimmar. Det kan ske genom att man jobbar några extra dagar på en månad. Man tar ut lite mindre semester, föräldraledighet, kompledighet eller annan ledighet under ett år. Man ökar sin ansträngning och produktivitet när man väl jobbar. Man kanske också ökar sitt oavlönade arbete av karriärskäl inför förhoppningen om att bli chef inom några år. Det är ganska små effekter vi pratar om, men som ett exempel kan man tänka sig att om en person ökar, om 10 000 personer ökar sitt arbete med en timme per vecka bara, så motsvarar det 250 personers heltidsarbete. Så många bäckar små leder till en stor å. Nu lämnar jag över till Mats då, som ska prata om industrins struktur. Ja, som Johan var inne på i första bilden, där vi beskriver översiktligt de mekanismer då, som gör att det blir mer arbete i ekonomin när man sänker marginalskatten. Man skulle lätt kunna tro att det är naturligtvis bara de som får sänkt marginalskatt som kan komma som kommer att reagera på den sänkta marginalskatten och jobba mer och så vidare. Men det är mycket mer komplicerat än så. Och jag ska göra en liten grundkurs här i hur ekonomin egentligen fungerar. För att om man tittar på hur statistiken är upplagd, till exempel i nationalräkenskaperna och SCB, då får man en känsla av att ekonomin består av ett antal stuprör. Vi har industrin eller varuproduktionen, vi har tjänsteproduktionen, vi har handel och så har vi kommunikationer. Och de där har liksom inget samband mellan varandra. Det är naturligtvis praktiskt på många sätt att beskriva ekonomin på det sättet. Men man missar egentligen all komplexitet och alla samband som kopplar ihop olika sektorer. Och för att kunna få ett bättre grepp om hur samhället och ekonomin egentligen fungerar, då använder man sig av något som kallas för input-output-tabeller och analys. Då kan man se hur de olika sektorerna kopplar till varandra. Och den här bilden som ni ser, det står träd. Det skulle lika gärna kunna vara en flod. Det är ett sätt att försöka beskriva det här. Det gäller ju då för vilken industrigren som helst eller egentligen vilket företag som helst. Det kan vara en bilindustri, det kan vara en vitvaruproducent, det kan vara livsmedelsproducenter. Jag valde sågverk därför att det är så praktiskt och det är så illustrativt och det är så pedagogiskt, tycker jag. Så att om vi tänker oss en flod istället för ett träd, så är det nästan lättare. Företaget, sågverket, ligger längst ner. Och i sågverket så är det ett antal personer anställda. En del av dem arbetar med att producera sågade trävaror. Då ska man komma ihåg att en del av de sågade trävarorna säljer man inte direkt till en konsument, utan de går som insatsvaror till exempel till småhusfabrikanter och så. De räknas då inte som en del av förädlingsvärdet i det här sågverket i statistiken om man tittar på input-output-tabeller. De ska bort. Men merparten av det som produceras i termer av sågade trävaror, det säljs direkt till en slutkonsument. Den produktionen kallar vi för direktproduktion. Och de personer som jobbar då med allt från att sitta i kontrollrummet och se till att man styckar stockarna på rätt sätt, till de som packar och lastar på de färdiga produkterna på lastbilen. De är då direkt anställda. Direkt sysselsatta, ska vi säga, i produktionen. Men sen vet vi att i sågverket så jobbar en massa andra människor. Allt från ledningsfunktioner till administrativa, till man kanske har en restaurang, en personalrestaurang. Man kanske har till och med har en produktutveckling, man har IT-support och sådana saker. De bidrar också till att skapa värde i sågverket, men inte direkt utan indirekt. Så att i sågverket så finns det både de som jobbar direkt med att producera värde och de som jobbar indirekt. Och det är de anställda i det här sågverket. Å andra sidan, allt värde som skapas i sågverket, eller i den sågade industrin, skapas inte inom väggarna på sågverket. För dessutom finns det en leverantörskedja, man kallar den för uppströms. Om man tar floden och sågverksindustrin så är det väldigt tydligt. Råvaran, om inte stockarna kommer till sågverket, då blir det inga sågade trävaror. Förr i världen så gick stockarna faktiskt på floden. Det gör de inte numera. Nu går de på lastbil och järnväg.
Då har vi transporttjänster. Utan de transporttjänsterna så kommer inte råvaran till sågverket. Och på vägen ner mot nedströms där sågverket ligger så har vi lite bifloder i form av, man kanske har outsourcat, som det heter på nysvenska, restaurangverksamheten till en cateringfirma. Man kanske har gjort samma sak med de administrativa tjänsterna. Dessutom så kommer en annan biflod in där man har kanske också produktutveckling, IT-konsulter, alltså avancerade industrinära tjänsteproducenter som också levererar in värde till sågverket. Så att det betyder att en betydande del av värdet på de här sågade trävarorna som kommer ut skapas utanför sågverket. Och det är det som input-output-analysen fångar upp. Och det vi kunde se här då 2016 så var det ungefär 600 000 personer som rapporterade som anställda inom den svenska industrin. Vi kan generalisera det här exemplet med sågverket till hela industrigrenar och sen så småningom till hela industrisektorn. Så 600 000 rapporterar som anställda inom industriföretagen. Och de jobbar långt ifrån alla med att producera för slutlig efterfrågan av produkterna som jag just beskrev. Men de anställda var ungefär 600 000, men de sysselsatta, och då har vi räknat in underleverantörskedjorna i floden här, de var ungefär 830 000. Så det finns några viktiga distinktioner. En viktig distinktion är mellan anställda i industrin, 600 000, och sysselsatta i industrin, 830 000. Sen måste man också göra en distinktion mellan de direkt sysselsatta som jobbar med att producera varorna i slutändan och de indirekt sysselsatta som är underleverantörer och som bidrar med oundgänglig support och leveranser av olika tjänster för att de här systemen ska kunna rulla. Så att det är utgångspunkten när man ska förstå det här, hur de här mekanismerna fungerar. Och det är det som Lena Hagman då har räknat på. Vad kan det innebära i fallet med sänkta marginalskatter och ytterligare jobb inom industrin? Så jag lämnar ordet till Lena. Ja. Kan du trycka fram? Ska jag trycka fram? Ja, tack. Ja, vi bygger våra beräkningar på SCB:s statistik som visar de här sambanden. Och då kan man räkna fram hur många jobb som industrin skapar totalt, indirekt och direkt. Vi har då, som Mats sa, kommit fram till 830 000. Man kan prata om en multiplikatoreffekt från industrin som är att ett jobb i industrin skapar ytterligare 1,2 jobb bland leverantörerna. Och totalt sett får man den här 830 000 jobben. De här sambanden, de är väldigt stabila. De har utvecklats under lång tid. Och över tiden så har vi sett att industrin har outsourcat mer och mer av sin produktion. Men det hänger som sagt ihop. Den här sysselsättningen beror enbart på efterfrågan på just industrins produkter. Och utan de här alla jobben bland leverantörerna, som är 450 000 ungefär, utan de jobben skulle industriprodukterna inte kunna liksom bli färdiga och kunna säljas. Så det är väldigt etablerade samband vi har jobbat på. Och för att ge ett exempel nu på det vi har räknat på när marginalskatterna sänks, så gör det ju att de som får den här sänkta marginalskatten, de jobbar ju mer, som Johan berättade om. De jobbar fler timmar. Och då vill jag ge ett exempel så ni kan se det här framför er. Om vi säger att det är ofta det kan vara ingenjörer som jobbar i ett utvecklingsprojekt som får den här sänkta marginalskatten. De jobbar hårdare med att hitta en teknisk lösning för en produkt som industrin säljer. Det i sin tur gör att även annan personal inom industrin behöver jobba lite mer, till exempel inom IT-support eller inom ekonomiavdelningen eller administrationen, för att det här utvecklingsprojektet ska kunna liksom jobba vidare och ännu hårdare och liksom komma fram till den här nya tekniska lösningen. De här teknikerna, de behöver också nya komponenter för att den här tekniska lösningen ska kunna fungera. Och då behöver de hjälp från underleverantörer som producerar delar
till den här produkten, nya lösningen. Och då behöver även leverantörerna som producerar komponenter jobba mer timmar och anställa fler. Det är det här sambandet som vi ser, att även de här jobben inom industrin bland ingenjörerna som får sänkt marginalskatt kan skapa arbetarjobb som bland inte minst leverantörerna och även inom industrin, som jag berättar om, liksom annan personal som inte direkt får en marginalskatt. Så själva resultaten kommer på slutet, hur många jobb som det här skapar också för arbetare. Räcker det? Berätta. Mm. Mm. Tack. Då är det Johan igen. Varsågod. Tack. Jag ska bara kort säga då, lite mer om metoden och datan som vi har använt här. Vi vet hur många människor som arbetar i industrin, som sagt, som Mats och Lena har beskrivit precis. Vi vet också genom data som SCB tillhandahåller hur många av dem som betalar statlig inkomstskatt och alltså påverkas på direkt sätt av en skattesänkning. Med den kunskapen har vi gjort ett antagande som bygger på att man jobbar, de här människorna jobbar i snitt 40 timmar per vecka. De jobbar heltid alltså. 45 veckor per år. Det här kombinerar vi med den kunskap som vi har från forskningen om hur stora beteendeanpassningar man kan förvänta sig av sänkta marginalskatter på antalet arbetade timmar. Och då kan vi på det sättet få fram ett mått på hur många arbetade timmar som skulle tillkomma om skatten sänktes. Och det kan man summera upp i vad vi kallar då helårsarbetskrafter. Det kombinerar vi med de här sambanden från industrin där ett jobb i direkt industri leder till 1,2 jobb inom underleverantörsleden. De så kallade multiplikatoreffekterna. För att också påvisa då hur många nya jobb, inte bara fler timmar, utan helt nya jobb som skulle behöva skapas inom industrin direkt och indirekt. När de som betalar statlig inkomstskatt börjar arbeta mer. Det här är fyra lite tyngre då forskningsreferenser som vi lutar oss mot. Och det, som ni ser där, så är det två svenska längst upp. Sörensen, Pertila Uselin, som för 10 år sedan tittade på de här elasticiteterna och försökte uppskatta dem empiriskt. Då. Och ni kan se där att det ligger mellan intervall på 0,3 och 0,6. Och sen har vi två internationella studier, då, ganska tunga namn som ni ser, som har uppskattat mittpunkter utifrån empirisk forskning. Då. Och också landar i 0,25 som elasticitet. Och det är bara för att liksom ge lite stadga och tyngd och bakgrund åt varför vi också då använder 0,25 som ett elasticitetsmått för de som är intresserade av sånt. Det vi har räknat på det i vårt exempel är en marginalskattesänkning med 10 procentenheter. Från dagens 20% i Sverige till 10%. Kombinerat med elasticiteten, då får vi en skattebasförändring på 2,5%. För att göra lite kött och blod så handlar det här om en timme per vecka per person och år, som sagt. Det är inte mer än så som krävs för att vi ska få de här stora effekterna på jobb och timmar som jag kommer visa lite senare. Så att i genomsnitt då en timme arbetad tid mer per person och vecka. Och här summerar vi upp då de antalet nya jobb som uppstår i vår beräkning till följd av en marginalskattesänkning. Då kan vi se då på den översta raden en direkt effekt, alltså människor som betalar statlig inkomstskatt och börjar arbeta mer, fler arbetade timmar. 2700 i industriproduktionen och 4400 i industrinära tjänsteproduktion. På den andra raden ser vi då
effekterna av de här multiplikatorerna, alltså de väldigt stabila sambanden mellan industridirekt och industrins underleverantörer. Vi antar att de kommer upprätthållas och det ger då ytterligare 3200 jobb respektive 5400 jobb. Summerar man ihop det här då så landar vi på 15700 nya jobb. Och det är då en blandning av fler arbetade timmar och helt nya jobb. Alltså människor som inte idag arbetar inom industrin kommer få nya jobb. Men också de som redan arbetar som kommer arbeta mer, och det slår vi ihop till helårsekvivalenter. Så det här är en kombination av det. Mats och Lena, vill ni trycka på något mer när det gäller själva sambanden? Eller har vi fått fram det vi vill säga i det första skedet här? Så att säga? Jag tycker det var en utmärkt genomgång av Johan här och Lena, så att jag tycker vi kan lämna ordet till kommentatorerna. Ja, det ska vi göra. Jag ska bara säga kort att påminna er om att ni som tittar på webbinariet, att ni kan när som helst skicka in era frågor till menti.com och ni använder koden 48276. Där kom in en första fråga. Jag tänkte vi kan bara ta den väldigt kort. Jag tror du ska ta den, Johan. Det står så här. Många som har 50% marginalskatt har inte övertidsersättning. Och då blir det alltså ingen ytterligare marginalinkomsthöjning då när man jobbar en timme till. Liksom. Hur ska man ta in det i den här beräkningen som du berättar för oss? Alltså. Ja, nej, men det stämmer ju. Precis som frågeställaren skriver. Jag hade ju med dig en slide också. Att människor kan ju också jobba fler timmar och jobba hårdare i tron och förhoppning om att man om något år eller två kan få en ny tjänst. Man kanske blir då mellanchef eller chef eller vad man nu siktar på. På det sättet så syns ju effekterna lite senare i lönekuvertet. Men arbetsinsatsen finns ju redan idag. De här personerna börjar jobba fler timmar. Tack Johan. Då ska vi göra så att då har vi två ekonomer som ska kommentera våran rapport. Och då skulle jag säga tack till er så länge, våra experter. Och det är då Susanne Spektor som är seniorekonom på Nordea. Och det är Åsa-Pia Järliden Bergström och du är LO-ekonom. Varsågoda. Och jag tänker att Åsa-Pia, du börjar och du finns med oss via länk. Varsågod. Tack så jättemycket för att jag får vara med i det här samtalet och ha fått läsa den här väldigt intressanta rapporten och den studie som ni har gjort. Ja, jag tänker att det som Per sa inledningsvis handlar om att vi nu måste göra precis allt vi kan för att Sverige ska ta sig ur den här krisen på ett rimligt sätt. Och mot bakgrund av det kan jag väl tycka att det är lite synd då att ni inte redovisar kostnaderna, vilka kostnader som är förknippade med ett sånt här förslag, och heller inte pratar om fördelningseffekter i ett annat lite bredare perspektiv. Men jag kan återkomma lite till det. Hur än är så tycker jag rapporten är väldigt intressant, och det är väldigt intressant att få ta del av de här beräkningarna i input-output-modellen för vilken betydelse industrin har för andra sektorer så, och hur det här sambandet fungerar. Så det tycker jag är väldigt intressant. Och har det, i sig är ju det egentligen utifrån mitt perspektiv kanske det viktigaste med den här rapporten. Och som Lena berättade och beskrev här så finns det då en så kallad multiplikatoreffekt, eller den effekt som industrin då har på andra branscher eller andra verksamheter på 1,2. Det här är lite ett ovanligt sätt ändå att använda sig av begreppet multiplikator, eftersom det ni antar är ju att det här via ett ökat arbetsutbud ska liksom automatiskt dra med sig andra företag. I vanliga fall i nationalekonomiska litteraturen så kommer ju multiplikatoreffekter via efterfrågan, det vill säga att man sänker skatterna, exempelvis människor får högre inkomster, konsumerar mer och efterfrågar mer i andra branscher. Så jag kan tycka att det är en liten osäkerhet kanske här, att hur vet man så att säga att efterfrågan skulle komma i industrin? Det finns ju en risk för läckage, om man säger så, att när efterfrågan ökar då från de här höginkomsttagarna så får en skattesänkning. Men hur vet vi att det kommer att liksom rikta sig, kanske rikta sig till andra sektorer i form av import, sparande och så vidare. Så det vore lite intressant att få en kommentar på det.
Men i övrigt så förstår vi ju som sagt att industrin har en väldigt stor betydelse. Och det vore lite intressant att få en jämförelse av hur ser det ut i andra sektorer. Om man skulle titta på byggsektorn exempelvis eller den kommunala sektorn och höra vad liksom, den multiplikatoreffekt som man kan beräkna via input-output, hur ser den ut för dem? Så att, det var väl lite mer så här, tekniska kommentarer som jag har. När man pratar om multiplikatoreffekter som jag nämnde så pratar man ofta om efterfrågan. Och det finns ju ganska mycket forskning. Konjunkturinstitutet har gjort en sammanställning åt Finansdepartementet för några år sedan på hur stora de här effekterna kan vara. Oftast är de någonstans mellan 0 och 1. De är allra störst för kommunala utgifter och kommunal konsumtion, kommunala investeringar, eller offentliga, förlåt. Eftersom de är väldigt inhemska och inte har något läckage så att säga i form av sparande hos höginkomsttagare eller import via utlandet och så. Där räknar man att det kan ligga, en multiplikatoreffekt kan vara mellan 1 och 1,5%. Medan för skattesänkningar på inkomstskattesidan så räknar man med multiplikatoreffekter på 0,5. Alltså hälften så mycket eller mindre än hälften. För att där det läcker i form av att människor inte använder de pengarna utan kanske sparar dem i större utsträckning. Och speciellt gäller ju det höginkomsttagare. Och jag förstår att det här inte är en direkt kritik mot er rapport. Eftersom det inte är den multiplikatoreffekten ni pratar om. Men jag vill ändå nämna det eftersom ni har med det begreppet. En annan sak som jag tycker är lite problematiskt, det är just det här med elasticiteterna. Och för att när man läser forskningen, och det har ju ni gjort, så ser man att det här är väldigt osäkra beräkningar. Det är väldigt svårt att göra, att säkerställa att de effekter man fångar upp ursäkta, empiriskt verkligen är effekter av just den marginalskattesänkningen och att det är just effekter på arbetsutbudet dessutom. Och ofta brukar forskningen landa i ett ganska brett intervall. Och här kan jag väl då som ett tips säga att jag hade kanske tyckt att det var mer rimligt att ni inte hade varit så exakta i er beräkning. Jag förstår liksom kommunikativt att man vill ha en siffra. Men i rapporten så skulle jag ju kanske hellre ha sett ett intervall där ni hade ett lite större resonemang kring problemet med beräkning av elasticiteterna. Jag skulle snarare säga i så fall om man skulle landa i någon mittsiffra. Så för ett år sedan publicerade Håkan Selin och Spencer Bastani en rapport åt ESO där de landade i så fall i 0,2. Men som sagt, det är jättestor spridning här. Och ett problem som man ofta tar upp med beräkningar av elasticiteterna, det är just när man tittar på det resultat man får kanske inte alltid representerar utbud. Utan det kan också representera en högre löneökning när man tittar på utökningen av skattebasen för arbetsinkomster. Och ja, det kanske är det man vill åstadkomma. Men samtidigt ger inte det samma effekter på liksom, arbetskraftsutbudet. Det är en kritik. En annan kritik som även Spencer Bastani och Håkan Selin lyfter. Det är att de här effekterna som man fångar när man tittar på marginalskatteförändringar kan vara effekter av ren skatteplanering. Det vill säga hushåll som har möjlighet att förlägga inkomster mellan olika år eller välja olika inkomstslag. Och i Sverige har ju vi en väldigt tydlig sån möjlighet. Och det är om man har ett fåmansbolag så kan man ju mycket lättare välja att ta ut en större del av inkomsten som kapitalinkomster. Så att det finns väldigt många problem. Och dessutom, och liksom, nu ska jag inte... Jag tror att min poäng har framgått, men om man tittar på den svenska eller nordiska litteraturen så skiljer den sig lite också ifrån den internationella. Där det ser inte ut som att skatteförändringar empiriskt har lika stor betydelse. Men det här är ju liksom en diskussion i sig. Jag tycker att ni kanske kunde ha sluppit den om ni hade haft ett större intervall. Eller ett intervall. Men alltså, okej, på det temat återigen, så det här att ni inte pratar om vad förslaget kommer att kosta. I mitt huvud så är ju inkomsterna från den statliga inkomstskatten idag nästan 50 miljarder. Så att en halvering där är 25 miljarder kronor. Och det är såklart att då måste man ju ändå, tänker jag, även om eran
er begreppsvärld så kanske inte det här, ja, jag vet inte om ni antar att det är självfinansierat eller vad liksom, men jag tänker att man ändå måste relatera det till andra förslag. Och då finns det också forskning som tittar just på det här med arbetsutbud och diskuterar frågan om hur kommer sig exempelvis att de nordiska länderna med både höga skattekvoter och höga marginalskatter ändå har som Sverige Europas högsta sysselsättningsgrad. Vad är liksom, vad har vi gjort? Och då kommer man ju fram till att anledningen är att man ofta satsar en väldigt stor andel på exempelvis offentliga verksamheter som exempelvis förskola och äldreomsorg som ju är komplement till arbetsutbud. Och där kommer jag ju då tillbaka till att som det ser ut idag så kanske de här, vad det nu skulle vara då, 25 miljarderna vara mera väl använda i de verksamheterna. Inte minst mot bakgrund av den kris vi är inne i och dess effekter på ekonomin idag. Så det tycker jag är en väldigt viktig poäng. Min sista poäng är det här med ökade inkomstskillnader. Och det pratar ni inte om överhuvudtaget. Att oavsett hur stora effekter marginalskattesänkningar får för arbetsutbudet för höginkomsttagare så kommer det att leda till ökade inkomstskillnader. Så är det bara, för att de får den här stora skattesänkningen. Och oavsett om de ändrar sitt beteende eller inte så får de den. Så att det här är min sista poäng. Så sammanfattningsvis, skatter behövs till annat. Så jag tycker synd att ni tar upp, liksom, att ni ramar in det med en skattesänkningsfråga. Och de andra sakerna som skatter kan användas till är också tillväxtfrämjande. Viktigt att komma ihåg. Inkomstskillnader i Sverige har ökat jättemycket. De måste minska. Så vi måste liksom, i återhämtningen så måste vi prata om det. Och jag tycker det är synd att ni gjorde en sån exakt beräkning. För jag tycker det var väldigt intressant att följa den här effekten via input-output-modellerna för industrin. Tack så mycket. Tack ska du ha, Åsa-Pia. Jag tänker så här att vi ska släppa in Susanne Spektor här med en gång. Och vi har ju fångat upp en del frågor och synpunkter från dig, Åsa-Pia, som är väldigt intressanta. Och jag tänker att vi ska hinna med och föra över det till experterna här och prata lite om det mer. Men först så skulle jag ge ordet till Susanne Spektor som är seniorekonom på Nordea. Varsågod. Tack. Ja, jag vill också börja med att säga att jag tycker det här är en väldigt bra och intressant rapport. Jag tycker den var otroligt, den var pedagogisk. Det finns ju alltid den här avvägningen någonstans mellan hur mycket man ska gå in på och hur lätt det är att ta till sig. Jag tycker ändå att här har man hittat ändå en ganska bra balans där man gör någonting som är väldigt tydligt. Och den här presentationen som vi såg från experterna också väldigt pedagogiskt. Och kanske det mest intressanta eller viktigaste poängen som man för fram ändå som har varit inte lika välkänd är ju den här om att jobb skapas även för de som inte berörs av skatt. Sänkningen. Och sen kan man ju såklart diskutera hur många det blir och det är såklart behäftat med väldigt stor osäkerhet. Men man får ändå här en relation mellan att så här många jobb skapas direkt och indirekt och även för arbetare. Så det tycker jag var ett viktigt bidrag. Och jag tycker nog ändå man får säga att man har varit relativt konservativ med valet av de parametrar som man har tagit. Man hade ju mycket väl kunnat gått längre och liksom fått större effekter och det är klart att man hade kunnat vara ännu mer konservativ. Men jag tycker nog ändå att det får ses som ett relativt välbalanserat val och det tycker jag också är positivt, särskilt när man kommer från ändå en intresseorganisation och man har varit väldigt transparent och lätt att följa och kul att man tar fram de här input-output-modellerna. Och jag tänkte ur min kommentar kanske mer lyfta blicken och säga att jag hade velat se ännu mer då. Det här är ju jätteintressant för industrin, men precis som Åsa och som varit inne på att man behöver göra allt man kan just nu. Och då hade det varit väldigt intressant att veta hur många jobb skapas det totalt då i ekonomin av den här inkomstskattesänkningen. 15 000 är ju trots allt, ja, det är viktigt för industrin. Det skulle motsvara ungefär 2% av sysselsättningen. Så det är ju en tydlig liksom, ökning. Men skulle man säga, kunna generalisera det så skulle det vara 100 000 jobb ungefär i hela ekonomin. Och då tror jag från politiskt håll också att det blir mer intressant. Och sen är det klart att man lägger tyngdpunkten på industrin när man är på teknikföretagen. Men jag tror att det hade man vunnit väldigt mycket på. Och då får man ju också till det som Åsa var inne på, att den här kostnaden, hur mycket
hur mycket kostar det här? Och jag är egentligen emot att man ska räkna per jobb eftersom det är väldigt många effekter som man får. Och det finns väl skäl att tro att svenska marginalskatter är på en sån nivå att de har negativa effekter för utbildningsval, allokering av arbetskraft i ekonomin, högspecialiserad arbetskraftsinvandring, produktivitet och liknande som också såklart bör ta med i en sån modell. Men man kommer ändå inte ifrån att när man ska ställa olika åtgärder mot varandra så hamnar man ju någonstans där. Och skulle det bara vara 15 000 jobb, då blir det ju ändå en väldigt hög kostnad per jobb. Men om man tittar i hela ekonomin, och det är väl klart att om man i industrin har den här multiplikatorn som jag inte reagerade på utan som jag känner igen ändå från skattelitteraturen, att det finns ju flera multiplikatorer, precis som Åsa pratade om skattesänkningen och hur mycket som går ut i ekonomin. Och då blir den ju inte lika hög, men det finns ju en hel del forskning. Och i USA så bedömer man väl att ungefär ett högkvalificerat jobb skapar 4 enkla jobb i tjänstesektorn. Och riktigt så mycket blir det ju inte i Sverige. Men att den finns ju såklart i andra branscher också. Så det skulle jag, vet inte om man har gjort eller om man planerar att göra. Men det är att titta i den här strukturen på det. Och det tror jag är viktigt. Man touchar ju lite på det här i inledningen om att det skulle vara en statsfinansiellt neutral reform. Och hänvisar att det har Svenskt Näringsliv tidigare tagit fram. Men det fanns ingen referens på det i källhänvisningarna. Så där tror jag ändå att man behöver ta tag i den frågan. Jag tror ändå att det skulle kunna vara befogat. Sen är det klart att det är en prioriteringsfråga, men jag tänkte uppehålla mig på slutet att om man ändå utgår från att man ska sänka marginalskatten och att det skulle vara tillväxtfrämjande på sikt, är det i sådana fall en bra tidpunkt att göra det nu. För som det finns väldigt många problem i ekonomin, kommer man få en full effekt av den. Och jag tror ändå när man tittar på de här att jobba en extra timme, skapa de här extra jobben i ekonomin, att överlag så har man ju skattat de här elasticiteterna generellt när ekonomin är på väg upp. Och det är klart att är man i ett mer normalläge så är det kanske större chans att man får en utväxling av det. Skulle man göra en skattesänkning i det här läget så kanske det ändå främst syftar till att öka konsumtionen. Och det är ju inte säkert att det är önskvärt och inte säkert att det heller behövs. För tittar man på hushållen så har hushållen väldigt mycket pengar att spara mycket eftersom det finns ganska lite att konsumera. Och risken finns ju att hushållen i det här läget verkligen skulle låta de pengarna gå snarare in i tillgångsmarknaden. Att man lägger dem ytterligare på bostäder eller aktier. Så utifrån det så är väl från hushållssidan tajmingen kanske inte egentligen helt optimal. Samtidigt så är det ju väldigt svårt att tajma reformer utifrån när det blir optimalt. Och det börjar verka med en viss lag, och skulle man sänka skatten så är det först nästa år, och då kanske ändå konjunkturen är på väg upp. Så även om jag egentligen inte tror att nu är det kanske optimala läget, så tror jag ändå att vi är i en väldigt bra situation att göra reformer för ökad konkurrenskraft och ökad tillväxt. Och att man kanske, trots mitt första råd om att det finns risk för effekter, att man ändå ska göra så mycket som möjligt av de reformer man planerar göra på en 5-årshorisont nu, så att man får del av det. För att det är väldigt svårt att veta när ekonomin vänder, och det finns gott om uppåtrisker, och det skulle ju kunna vara så att redan nästa år så ser man betydligt bättre utsikter, och då finns ju risken både att reformfönstret stängs men också att man då faktiskt skulle kunna ta del av de här positiva effekterna, kanske med en extra multiplikator om ekonomin i det läget är på väg upp. Jag stannar där. Tack. Tack ska du ha, Susanne. Och jag tänker att vi ska hinna med och ta med lite av de frågor och synpunkter som ni har lagt fram här och ta det med panelen. Men jag tänkte också att vi ska då titta lite på de frågor vi får in från er som tittar på webbinariet. Och jag tänker vi tar en kort fråga till Åsa-Pia därifrån. Sen släpper vi in våra ledarskribenter och sen så samlar vi ihop synpunkter från båda de här synpunktsblocken och försöker reda ut några av frågetecken som har dykt upp. En som tittar på webbinariet har en fråga till dig, Åsa-Pia. Hur ser du pratade om marginalskatten och de här sambanden, och då säger han så här: hur ser du på expertskatten för utländska experter? Här känner vi ju att höga marginalskatter är ett problem gentemot utländska experter. Är inte det diskriminerande mot svenska experter?
Har du någon kommentar på en sån fråga? Alltså just det här med... Ja, alltså vi har ju en annan skatt för utländska experter som kommer till Sverige beroende på att de inte... Alltså skatt ska ju alltid vara det vi gemensamt använder för att betala det som vi gemensamt har tillgång till i ekonomin. Och utländska experter som kommer och är under en kortare period, de har ju inte samma tillgång till förskola, sjukvård, äldreomsorg på exakt, under exakt hela sitt liv. Så att, där, det är min syn att den kan avvika. Ja, okej, okay. Så den är okej okay i det sammanhanget. Men vi återkommer till flera av de här frågorna. Nu ska vi få synpunkter på rapporten från två andra personer. Tacka er, Åsa-Pia och Susanne, så länge. Tack så mycket. Nu ska vi istället få höra vad Stig-Björn Ljunggren, som är politisk chefredaktör på Sydöstran, och Tobias Wikström, som är ledarskribent på Dagens Industri, har att säga. Och vi börjar söderut, för jag i och för sig, Tobias kanske sitter på sitt landställe, men jag tror att Stig-Björn, du får börja i alla fall. Varsågod. Ja, det tackar vi för. Ur blekingsk perspektiv är vi inte vana att bli prioriterade på det sättet. Först tack för att jag har fått få vara med och lyssna på detta och mycket lärorikt. Det som ur ledarskribent perspektiv slår en är ju, men jag är inte ekonom, så att jag är statsvetare dessutom. Så att det jag funderar över är ju, är det här ens politiskt möjligt att lansera den här idén? Alltså, det man gör här är ju att man luftlandsätter en liksom marginalskatterapport mitt i en pandemisk kaos där alla i stort sett riktar in sig på att vi måste stärka välfärden och satsa mer på sjukvård och vård och åldringsvård och förbereda oss för fler sådana här händelser. Och detta sker samtidigt som så att säga, tidsandan rent allmänt har förändrats från att handla om just marginalskatter och sånt till att handla om hur stärker vi välfärden. Så att därför så är det ju lite motlut kan man säga i själva lanseringen. Och då brukar man ju säga att det är skillnad på att ha rätt och att få rätt. Givet nu att ni har rätt i ert resonemang, hur kan man då göra så att ni också får rätt, att det här blir genomfört? Och då Åsa-Pia satte ju fingret på en punkt här, alltså vad kostar det här? Och jag antar att intuitivt så brukar det vara så att det ska vara självfinansierat. Det här blir så bra så att det egentligen kostar ingenting. Då kan jag väl också påminna om att det finns en motsvarande berättelse från de som snarare skulle vilja höja skatterna. Att det här blir så bra för man kan satsa mer på välfärden och som Åsa-Pia sa här, bygger vi infrastruktur och bostäder och förbättrar liksom den inhemska välfärdsteknologiska strukturen, så är det, blir det bättre spin-off på det. Så att, och det här är ju egentligen inte riktat kanske till rapportförfattarna, för er uppgift har ju varit att ta fram en sakligt baserad beskrivning av hur sådana här åtgärder skulle kunna fungera. Och sen får väl då andra grunda lite på hur det ska kunna lanseras. Så att, jag menar, som man brukar säga, det ni har här är en lösning. Men då måste ni också ha en problembild som gör att den här lösningen är välkommen. Och om den just nu handlar om att vi måste ha mer pengar till välfärden, så är det lite motlut. Ska man lyckas med politiska förslag så måste man också på något sätt vädja till människors intuition. Alla kommer inte att läsa den här rapporten, utan kan man så att säga beskriva det här på ett sådant sätt att vanligt folk och vi ledarskribenter som inte är ekonomer tycker att jo, men det verkar vettigt. Antagandet tycks vara här att om man får lägre skatt så jobbar man mer. Liksom man jobbar hårdare till och med.
Är det så? Det finns ju någon som hävdar att ju, om man har riktigt hög beskattning kommer folk att jobba så alls in i helsike, va? Eller om man har låg lön så jobbar de också hårdare för de är tvungna att ha två jobb. Det går säkert att övertyga mig om, och det kanske till och med att det är så, va? Att om jag får lägre lön kommer jag jobba mer. Men intuitivt så blir det ju också då så att om de som har ett jobb jobbar mer, då blir det ju färre som utifrån som blir efterfrågade. Om vi tar sågverket, så om de på sågen är beredda att göra lite övertid för att de tjänar mer, så behöver man inte ta in några fler som jobbar. Så jag har många andra synpunkter, men det här är liksom några sådana funderingar. Alltså hur ska ni sälja den här saken till, även om ni har rätt, så är det inte säkert att ni får rätt. Tack Stigbjörn. Jag tänker precis som jag sa till Åsa, Pia och Susanne, att vi tar med oss lite här och så tar vi en avslutande runda med experterna. Men först så släpper vi in den sista personen som kommer att ge sina synpunkter på det här förslaget, och det är Tobias Wikström. Varsågod. Tack. Ja, alltså marginalskatten väcker ju känslor, och här har vi fått en rapport som jag tycker är väldigt intressant. Men jag tänkte ändå först, precis som Stigbjörn, tala lite grann om genomförbarheten och varför vi ska göra det här och om beteendeförändring. Och då har jag antecknat lite snabbt här under seminariets gång. Och jag tänker så här ungefär, att diskussionen om marginalskatt har ju haft lite olika beståndsdelar genom åren. Och det viktigaste argumentet, det är ju helt enkelt att incitamenten för högutbildade och högavlönade att arbeta mer, att det är det handlar om. Alltså att skatteeffekten som det nu är gör att ledighet premieras framför mer arbete. Och sen så har vi en annan diskussion som är lite mer på ett principiellt plan, och det handlar om begreppet, till exempel, som vi känner igen från 80-talet, hälften kvar. Det är ju mer en moralisk diskussion, alltså att det offentliga faktiskt inte kan lägga beslag på hur mycket som helst av en inkomstökning. Och det är ju en viktig diskussion, och den här moraliska agendan ska liksom inte underskattas när det gäller möjligheten att få väljarnas legitimitet för skattesänkningar. Frågan är dock om den funkar lika bra om man vill att marginalskatten ska sänkas från 50% till 40%. Därför tycker jag liksom att det är bra att de här argumenten och beräkningarna tillkommer. Alltså effekterna som en marginalskattesänkning kan få för större delar av ekonomin, för hela industrin. Svensk industri är ju faktiskt en kunskapsindustri, och det tror jag är jättevärdefullt med det här perspektivet, och hoppas att det liksom slår rot. Sen talas det ju en del om elasticitet, och då tror jag att det finns en sak som jag inbillar mig inte är så beforskad, och det är kunskapen om den egna skattesituationen. Vet alla på olika skattenivåer vad de egentligen betalar i skatt? Troligen inte, och i så fall, vet de i så fall vad en skattesänkning skulle betyda för just dem? Ja, det är inte säkert. Det gör att det finns, tycker jag, ett egenvärde i en tydligt definierad och stor förändring av marginalskatterna. Att alla ska ha klart för sig ungefär hur mycket de tjänar mer på att jobba mer, anstränga sig mer och allt som vi har talat om under det här seminariet. För det är ju liksom individer och individers beslut som ska åstadkomma den här beteendeförändringen. Och jag tror att problemet är sannolikt att människor i olika inkomstnivåer antingen tror att de betalar mer i skatt än de gör, eller att de betalar mindre i skatt än de gör. Få träffar nog rätt. Problemet är sannolikt att många tror att de betalar mer i skatt än de gör. Så jag tycker att en marginalskattesänkning måste präglas av enkelhet, och gärna med en skattesats som är ett jämnt tiotal. Läkare och ingenjörer och andra högavlönade har ofta ingen aning om skatter, och de tror kanske att en större del av deras inkomst beskattas med 50% än vad som gäller i verkligheten. Och då avstår de ju från att jobba mer eller ta komp på golfbanan istället för att ta det i pengar.
De har till exempel förmodligen ingen aning, för det har ju ingen av oss, hur jobbskatteavdraget påverkar den totala skattenivån på olika inkomstnivåer. Så jag tänker att med enkelhet och begripliga procentsatser så kan man åstadkomma en beteendeförändring, alltså att samhället får en god utväxling av en marginalskattesänkning. Det tror jag är en viktig diskussion att ha med sig i detta. Tack Tobias. Jag tänker att vi har fått väldigt många bra inspel här, och det var ju meningen med det här webbinariet. Och vi har sagt att vi håller på som längst till 10:15. Det betyder att vi tar några minuter här på att liksom elaborera lite på de inspel vi har fått. Så jag skulle vilja att, utan att ni snubblar på sladdar och sådär, att ni kommer tillbaks, ni som är experter här, ni tre, Mats Kinnvall, Johan Lidefelt och Lena Hagman, så kan vi ta upp lite av det här, och debatten lär ju fortsätta, men vi kan ju ta en början av debatten här och nu i webbinariet. Jag skulle vilja börja med en av de frågor som Åsa-Pia tog upp, bara så vi ändå besvarar den frågan så att säga. Jag tänkte rikta mig till dig Mats, och så får vi se om någon annan vill flika in. Vi har ju, precis som många av de som läst här och alla, och inklusive Åsa-Pia, berört det här med att vi räknar med att det här är en självfinansierande reform över tid så att säga. Går det att säga någonting mer där när det gäller liksom både när det gäller vad är det för kostnader och när det gäller fördelningseffekter? Hur har vi tänkt där när vi har tagit fram rapporten? Kan vi bara säga några korta ord om det? Ja. Fokus är ju inte vare sig finansieringsgrad eller fördelningspolitiska aspekter. Vi har en väldigt tydlig fokus. Det handlar bara om att visa att en marginalskattesänkning dels i allmänhet påverkar arbetskraftsutbudet, men till skillnad från tidigare kunskap också gör det för de som inte får betala marginalskatt. Så det är vårt fokus. Jag tycker, vi är ju bara ekonomer, vi är inte politiker. Så fördelningspolitiska aspekter, det tycker jag, det lägger vi på politikerna och inte på oss ekonomer i det här sammanhanget. Man hade kunnat göra en annan rapport som handlade om fördelningseffekter av marginalskattesänkningar, men det är inte vårt fokus. Men det är klart att den aspekten alltid finns med, och det är den som tenderar att dominera diskussionen om marginalskatter, vilket jag tycker är lite olyckligt, för det är ju inte ett nollsummespel. Jag tänkte på det som Stig Björn var inne på här. Det är ju inte så att en timme mer jobb för mig innebär en timme mindre jobb för någon annan. Det är det som är poängen med alltihopa, att en timme mer jobb för mig betyder mer jobb för någon annan. Så att det är den här dynamiken som vi vill illustrera, och som sagt, fördelningspolitiska aspekter, de i det här sammanhanget överlämnar vi till politikerna. Tack Mats. Jag tänker att även vi får inte rygga för då när vi tar upp frågor här, att vi även måste också laborera kanske lite till på de kanske mer tekniska aspekterna, och något som både ni som tittar på webbinariet skickar in frågor om och som nästan alla tagit upp, det är det här med vårt val av den här elasticiteten, liksom hur mycket så att säga en skattesänkning påverkar. Johan, kan du säga någonting mer om det? Varför har vi hamnat på de nivåerna vi har gjort, och vi har också fått förslag, varför tog vi inte ett intervall och sånt där? Jag vet inte om vi bara kan kort besvara de frågorna. Ja, vi har ju gjort en beräkning, och då måste man ju vara exakt, man måste välja en siffra. Det är klart man kan räkna på tre olika siffror som blir då ett intervall, men vi har gjort en beräkning med en siffra. Och den siffran har vi då valt utifrån forskningen. Och det var ju det vi redovisade här också. Och jag tycker, ja, Susanne underströker det också, att det är ett mitt estimat. Det är inget konstigt med det. Alla kan gå och titta i forskningen. Och sen kan man ju då, om man vill ha uppfattningen om hur det... För jag håller med Åsa-Pia om att det här är osäkra och väldigt svåra beräkningar att göra. Det beror ju på att det är så många faktorer som kan påverka en... Samtidigt som en skattesänkning sker, så sker ju väldigt mycket annat som kan påverka människors arbetstid. Och då måste man kontrollera för det. Det är det som gör det svårt i nationalekonomi. Men man kan ju i sitt huvud lätt så att säga, justera neråt och justera uppåt, och därmed också justera ner och justera upp antalet jobb som en sån här reform skulle skapa. Johan, något som alla i princip har sagt, att det är väldigt positivt att vi lyfter fram industrins betydelse och som
som för varaktiga och bra jobb, så att säga. Och, men någonting som också vi har fått tips om och som vi också har diskuterat när vi har tagit fram rapporten, det är det här, varför tittar vi bara på industrin och inte fler sektorer? Och vad kan vi säga om, vad kan vi säga om det? Så att säga, jag vet inte om Mats eller Johan kan bemöta. Varför har vi bara tittat på industrin den här gången? Därför att vi bestämde oss för det. Ja, precis. Vi vill ju poängtera att det är ju faktiskt så. Eftersom poängen var ju att vi ville visa att människor som inte betalar marginalskatt också kan komma till, få ta del av en marginalskattesänkning. Och dessutom jobbar vi på inom industrin. Så det föll sig naturligt. Men jag håller helt med om att det finns ju alla anledningar att bredda perspektivet och också titta på andra branscher. Kanske inte hela ekonomin, för då riskerar vi problem. Men vi kan titta på andra sektorer och se vad de skapar för ytterligare jobb. Så jag tycker det är mycket relevant och bra synpunkt. Så vi får se om vi kan gå vidare. Nej, men precis. Det har vi... Det har vi även diskuterat i samband med att ha tagit fram den här rapporten, att det här skulle ju kunna göras i fler sektorer, så att det är en väldigt bra synpunkt. Jag tänkte att vi tar en liten teknisk fråga och så avslutar vi med en annan mer bred fråga och sen så knyter vi ihop det här webbinariet. Den tekniska frågan tänkte jag rikta till dig, Lena Hagman, för att vi fick en synpunkt här, jag tror det var från Åsa-Pia, att är det så att vi vänder på hur man brukar använda det här med multiplikatoreffekt? Att man liksom brukar börja i efterfrågan och säga, men nu börjar vi i en annan ände. Kan du bara kommentera hur du tänker? Ja. Jo, det stämmer att normalt så utgår man från att efterfrågan ökar och det skapar då, hur många jobb skapar det i industrin direkt och indirekt? Men eftersom vi har de här stabila sambanden mellan de som jobbar direkt i industrin och bland underleverantörer. Så för att då har vi liksom, för att få ihop en ny produkt, alltså till exempel som jag gav exempel på, så behöver industrin också liksom anlita sina leverantörer för att få ihop helheten. Så normalt idag så är det ju väldigt mycket delar av industriproduktionen som ligger bland leverantörerna. Så vi ser liksom industrins produktion som en helhet. Och det är det vi bygger på i det här fallet, då det är marginalskattesänkningen som får de som jobbar i industrin och får marginalskattesänkningen, de jobbar mer. Och det kräver liksom att för att få ihop det de jobbar med och öka sin produktion, så behöver också leverantörerna jobba mer. Så det är liksom de sambanden vi kan bygga på. Det är specialfall. Det är liksom liksom vi bygger på att sambanden håller. Och det är väldigt stabila samband. Så man ska förstå dem, att vi ser liksom hela den här sysselsättningen i industrin. Då räknar vi ju med även leverantörernas sysselsättning. Tack Lena. Jag tänkte att ni var och en kort skulle kunna beröra den här frågan som är kanske med en liten vidare natur liksom, innan vi tar slutorden. Och det är något som alla har tagit upp här. Timingen. Och vi kommer återkomma till det i slutordet. Men om vi börjar med Mats. Vad säger du? Varför lägger vi fram det här just nu? Ja, det första ska jag säga, Åsa Pia talar om tillväxt, men de här efterfrågestimulanserna, det är ju inte tillväxt i någon slags strikt bemärkelse. Det är att fylla gapet som har öppnats upp kraftigt. Så att, det är sant, då finns det ju andra typer av åtgärder som säkerligen skulle ha mycket snabbare och hårdare effekt på efterfrågeläget och kanske komma upp i krisen. Det här handlar ju om arbetsutbud och utbudssidan i ekonomin, alltså att lyfta tillväxt banan på sikt. Så det är en annan karaktär på den här typen av åtgärder. Och därför så är det inte riktigt meningsfullt att jämföra, så att, vad blir det för utväxling för BNP i år och nästa år på den ena och den andra åtgärden. För det är olika karaktär på de här åtgärderna och olika syfte med dem. Sen tror jag att det får en viss efterfrågeeffekt också, därför att det blir ju ändå en inkomstförstärkning och så. Sen bara kan jag lägga till att jag har jobbat i den kommunala sektorn under lång tid och vi vet ju att industrin bidrar mycket kraftigt till skatteintäkterna också för välfärdssektorn. Så att blir det fler som arbetar inom industrin, liksom inom andra sektorer, så blir det mer skatteintäkter och därmed också mer muskler som går in i välfärden. Johan, vad säger du om timing? Varför lägger vi fram det här just nu? Mm.
Ja, men det handlar ju om nya jobb. Vi behöver nya jobb väldigt mycket mer nu än hur läget såg ut i januari. Och jag menar, det är ju apropå det Stig Björn också tar upp, pitchen så att säga, hur vi ska sälja in det här. Om man ska liksom droppa en statsvetenskaplig referens, John Rawls skulle väl vara ganska nöjd med det här förslaget, tror jag. Att de som har lite godare inkomster över 40 000 i månaden, de får en skattesänkning. Men det leder också till att vi får nästan 16 000 nya jobb där inte alla tjänar särskilt mycket, så mycket. En minimax-strategi om man så vill. Då. Så det är ju grejen. Nya jobb när det behövs som allra mest. Det är strukturellt riktigt. Så tajmingen är liksom inte det viktiga. Det här är strukturellt riktigt, men det har blivit extra viktigt med bakgrund av coronakrisen. Har du något att lägga till om tajmingen, Lena? Eller är det mesta sagt? Varför vi lägger fram det här nu? Ja, det är viktigt. Jag tror de här sambanden är inte många som inser hur viktigt det är också att vi kan behålla en kunskapsintensiv produktion och industri som bygger på väldigt många jobb i tjänstesektorn också. De här sambanden är så starka och det handlar mycket om innovationer och att de leder också till andra typer av jobb även bland arbetare som bidrar till den här tillväxten och nya produktutvecklingen. Liksom. Det hänger ihop. Att man förstår det är jätteviktigt. Tack ska du ha, Lena. Då tänker jag att vi har ändå hållit på en timme och vi ska inte köra på för länge. Så jag tänker att det är dags att vi tar några slutord och avrundar det här webbinariet. Och jag tänkte att det är Mats Kinnvall som får säga de här slutorden. Ja, alltså, vi ska ju veta det att vi befinner oss i den djupaste ekonomiska nedgången sedan depressionen, ska jag säga, på 30-talet. Det andra kvartalets BNP-utveckling i Sverige och i världen, det var det absolut djupaste och snabbaste som har upplevts sedan 30-talet. Nu studsar det visserligen upp lite grann, men osäkerheten är fortfarande enormt stor. Vi vet att antalet sysselsatta har redan gått ner kraftigt, inte minst inom industrin. Vi vill inte uppleva en ny jobbslakt som vi hade i kölvattnet av finanskrisen där det försvann. Om vi räknar på det här sättet som vi har gjort, över 100 000 arbetstillfällen inom industrin. Det är som Lena Hagman just sa, det är ju kunskapsproducenterna, kunskapsgenereringen finns väldigt mycket i industrin. Därför är det ju oerhört viktigt att vi nu tar till alla åtgärder som finns för att stoppa upp det här jobbfallet och bromsa upp det. Och då föreslår vi då i det här fallet en marginalskattesänkning som vi visar har stora potentiella effekter på sysselsättning och jobb inom industrin. Så att jag tror att, och som sagt var, det är inte i första hand en fråga om att vi ska stötta efterfrågeläget i ett prekärt läge, men det kommer också att bidra till att stötta konjunkturen. Men i det långsiktiga perspektivet, vi måste se till att vi har en fortsatt konkurrenskraft och stark industri. Vi måste undvika en da capo på finanskrisen i den bemärkelsen. Så därför tycker vi att tajmingen är synnerligen god i det här läget. Tack Mats och tack alla ni i panelen, både ni som var med digitalt och ni som var med fysiskt här och vidgade den här diskussionen som vi har satt igång med den här rapporten. Jag tackar alla er som har varit med på seminariet från era datorer och vill ni följa upp det här med att läsa rapporten eller följa upp det här materialet vi har visat här med bilder och allting, så kommer det att ligga på Teknikföretagens webb inom kort. Tack så mycket allihopa. Tack, tack.